Idag så ska vi åka till Arne i Bråtagärde. Han har bjudit in oss så att vi ska få provköra en Kranman P25 för första gången. Häng med! Kan du kapa? Svärd Uppåt, ja! Jag behöver lite! Jag har redan trött i huvudet. Åh, fan. Det var förmiddag. Nu ska vi se här. Du kan kapa den så kör du ett slag till innan du kan kapa den. Här. Ja, några trä till så kanske man hade fått upp farten med spakarna. Ja, inte helt lätt med spakar som har flera funktioner och så att tänka liksom att dra åt rätt håll och så. Men det blir nog ganska logiskt när man har kört ett antal träd. Då får man säkert upp farten. Även om en stegmatare är mycket långsammare än till exempel den Hypron som vi var och tittade på med rullmatning. Där gick det väldigt kvickt att mata igenom. Så har ju maskinerna sina olika fördelar och nackdelar. Eller användningsområden snarare kanske. Det känns nästan som att man tänkte lite för mycket. Oh ja. Liksom, vänta lite nu ska jag göra så. Hade man kanske bara skulle litat lite mer på känslan och så fått in... Ja. Men det var roligt. Jätteroligt. Och det var intressant att jämföra den här mot den Hypro 300 som vi gjorde en film om i våras där någon gång också. Och tänka lite på skillnaderna. Jag ser en del fördelar med den här. Framförallt så Hypron kräver ju att man har en traktor. Och den ska vara lagom stor och den ska fungera och köra i terrängen som man har. Det låser ju också upp traktorn. Om man tänker sig att vi ska köra på vintern när vi jobbar ute så vill vi använda traktorn till att ploga också. Då kanske man ska ställa av den där och sen på igen. Och lite så kände vi ju med huggarvagnen. Precis vad jag tänkte säga. Vi har ju redan gjort den resan med att den var uppbunden till huggarvagnen och man ville inte gärna koppla av och från och på med snöplogen och av igen. Och även efter att man har kört malvan i skogen, då vet jag att jag sa att aldrig mer traktor och huggarvagn. Det är så himla mycket smidigare. Med styrning. Än med traktorn. Det blir ju klumpigare. Och har man då dessutom en tung processor bak till. Fast då hade man väl fått ha kanske någon frontvikt eller så. Ja, eller en anpassad traktor. Men det betyder ju ändå att man måste ha en traktor till som man ska hålla i rullning, höll jag på att säga där. Men det måste man ju även göra med en Kranman-processor, en bärare. Så måste man ju hålla den igång. Ja, du menar själva den, ja. Men där när man tittar på den, hur den är konstruerad, så känns den som att den är gjord för att den ska vara ganska enkel att hålla igång även för en självverksam. Man behöver inte kunskaper. Man har ju skurit ner på tekniken, exempelvis jämfört med Hypron. Jag vet att Arne pratade om att den här inte har någon mätning, men skulle man ha ett mätning med diameter och längden, då blir det ju ett antal 10 000 lappar till kanske för att få till ett sådant mätsystem. Här slopar man det och tar med slaglängden istället för att det ska vara så enkelt och så lite elektronik som möjligt för att den ska vara tillförlitlig och kunna rulla på. Alltså nackdelen där som jag ser det är ju att vi har ju försökt nu när vi har huggt så har vi ju försökt ta klentimmer. Så att vi kan ta så mycket timmer som möjligt så vi får så mycket värde som möjligt ur varje träd. Och där blir ju en nackdel om man vill köra med en processor för att grena även större träd. Och då tänker du på mätningen, både diameter och längden där, ja, för att kunna aptera rätt. Ja.
det kanske finns någon lösning på det, eller att man lär sig efterhand hur man vill jobba. Jag vet att det finns sådana som har gjort någonting på den här armen som går ut så att de kan se hur långt, alltså hur många centimeter de har skjutit extra. Så de räknar slaglängderna först och sen så kan man justera lite efter det då. Det kan ju fortfarande vara så att även om man tar med lite marginal då på timret, så kan den extra marginalen ändå vara värd att man får sålt det som klentimmer istället för massaved eller ved. Och sen huruvida den passar för oss, det är ju en sak. Det är ju helt klart så att får man upp lite fart med den så går den ganska bra. Alltså du matar igenom en hel del och du kan vinscha ut en bit inifrån skogen och ta ut till vägen. Och den här är ju så pass liten så du kan till och med köra in i beståndet. Den är ju så pass smal och upparbeta en hög där, och sen så skulle man kunna vinscha en bunt med pulka. Precis som vi har gjort när vi har jobbat i sån här skog när vi har varit inne, för då har vi ju lagt upp högar en bit in som vi har brosslat ihop och så haft stråk som vi har vinschat ut med pulka. Och när vi har gjort det så det blir inte mycket märken på marken. Nej. Framförallt om man gör det vid rätt årstid och så. Och inte på träden heller. Inte på träden heller. Pulkan gör ju att du inte får några skador på träden. Inte i de grovlekarna som vi har kört. Ja. Men det som jag känner mig lite tveksam är ju hur man ser över tid. För då vill vi kunna ta grova träd eller grövre träd. Och frågan är då, ska man tänka en större processor eller fungerar den här bra? Vi har ju tänkt lite på det här med att man skulle kunna ha med sig den här ut och så kunde man ta toppdelarna ifrån de stammarna som man jobbar med. Ja, även för grövre träd. Även för grövre träd. Så när den har kommit ner i diameter så den passar så kan man köra det igenom den här. Men det är ju frågan om om det är lättare att bara strunta i och gå med motorsågen på allting. Men det är rätt jobbigt att kvista det där sista också när det har kommit ner. För det är ju ändå, jag tror det är 25 cm, det är väl det P25 står för, att den klarar att kvista från 25 cm. Så det är ju ändå en hyfsad diameter som man har där. Men det är ju svårt, för även om man tänker sig att man skulle vilja gå mer mot en kontinuitetsskog och att man då skulle vilja gå mer mot att det var grövre träd man jobbar med, så har vi ju ändå den här skogen också, som också måste tas om hand så som det är nu. Ja, det går liksom inte bara, eller jo, det går att ignorera, men vi vill väl fortfarande få liksom den här att leverera bra. Så något slags mellanting och någon övergång blir det ju hur man än... Det är svårt att säga att man ska ha flera maskiner, men och samtidigt så kanske det blir mer löv. Alltså jag tänker björk i en viss diameter som vi kan använda för när man hugger ved. Dels till oss själva, och tittar man på sikt så kanske det kan vara någonting man säljer, och då är det ju smidigt med en sån här. Som sagt var, det går ju fortare motorsåg, sen finns det andra maskiner som går ännu snabbare. Men i det fallet att man vinschar ut så är ju det momentet är ju nästan en del som tar till. Alltså hur jag kommer fram och hur jag får ut träden. Att det tar några sekunder extra per träd, det är inte där man vinner den stora tiden. Men den här, om man jämför detta med att gå och kvista för hand, så har du ju den här som Arne också pratar om, att inte behöva brossla. Alltså att få ihop delarna på trädet i en hög. Det är ju en jättefördel. Ligger ganska bra till sedan när man ska skota ut och komma med skotaren och lasta och så. Samtidigt som det är nackdelen att riset får du också ut till, om du nu har en som en stickväg. Ja. Att riset inte blir kvar inne i beståndet. Så, andra sätt, den är ju inte jättebred. Det pratade vi inte om hur bred den var. Nej, jag kan inte det i huvudet heller. Vi får väl lägga in en text här på hur bred den är. Jag tänker att man kan göra lite som man har gjort, som man gör med malvan till exempel när man ska plocka. Att du svänger in lite i beståndet och kommer in på det viset. Ja. Men det känns ju som en fördel, alltså man tänker hypron, eller
en processor på traktor jämfört med den här. När du har i branta sluttningar och så som vi har en hel del. Det syns kanske inte så väl med alla klippblock och grejer som är här bakom oss. Men vi har ju, våran mark är ju till stor del en udde ut i, eller flera uddar ut i Kärnesjön med branta backar. Och då är det är ganska begränsande när man vill köra och inte välta. Speciellt med mindre maskiner. Det är klart, har du stora maskiner så klarar de bättre med, de är bredare och kan gränsla saker och ha högre markfrigång och sådana saker. Som gör att det tar sig fram bättre. Men på traktorn så har du inte någon buggy som hindrar dig från att... Liten tuva stjälper ofta stort lass. Ja, så är det. Och jag tänker på en annan grej. Som om du har det här med traktorn och har en processor efter. Här är ju fördelen att den här skulle du kunna koppla till malvan för vår del då och köra ut själv med både malvan och processorn efter och jobba med, ha med dig båda maskinerna samtidigt. Ska du göra det med traktorprocessor så får du först köra ut traktorn och sen får du hämta malvan. På det sättet. Här skulle du kunna liksom köra med båda samtidigt när du och ta med dig hem på en gång också. Vilket är en skillnad. Men, och sen var det så va, med, i alla fall med den processorn vi tittade på, då är det bara på ena sidan du kör om traktorn. Hypron är ju så ja. Och men det är ju likadant på NIB, eller inte det, NIAB. NIAB-processorn kör ju också på bara ena sidan. Ja. Så man måste vända runt hela ekipaget för att köra på andra sidan stickvägen då? Exakt. Medan en sån som Skogsolle som vi tittade på Elmia-mässan exempelvis, där kan du rotera hela processorn och ta från båda hållen. För här sa ju å andra sidan, alltså Arne sa att här får man se till så man inte jobbar nedförsbacke. Utan att man ser till så att, alltså med bromsen va? Ja, eller? Ja, man ska ju tänka, alltså rent arbetssäkerhetsmässigt så är det ju bra att stå på. Att man inte ska stå. Och ifall det händer någonting. Ja. Så. Det blir kanske lite annorlunda när du har en processor som du ställer ner på marken. Som står med egna stödben och kan hålla traktorn. Ja, det var det jag tänkte på, att, alltså fördelar och nackdelar. Men i och med att man kan jobba på båda sidor på kranman så spelar inte det så stor roll. För då kan man alltid se till att vara på rätt. Sedan så har vi det här med att vissa traktorprocessorer, de har ju kran så att man kan flytta riset och så. Men det hade ju Arne sin lösning att han hade en gaffel och kunde kasta undan. En hörsuga typ. Ja, typ det. Så han kunde ta undan det och få det, sprida det riset också. Har du kran så väger det ju ännu mer så då måste du ha ännu större traktor och så. Så att det blir inte helt lätt att få ihop alla de här grejerna. Nej, det är väldigt svårt. Men den var väldigt smidig. Jag måste säga att jag tycker den imponerade lite ändå. Det var svårt att veta riktigt vad man tänkte. Man har ju sett en del filmer och lite annat och hört andra prata om den. Men jag ser vissa utav de här fördelarna att när du är ute och går och inte har traktorprocessor så är det lättare att flytta den lite fram och tillbaka. Bara flytta den lite grann. Och det är också ett sätt att sprida riset då. Eller för den delen att hitta rätt vinklar när man ska vinscha. Det är ju ganska lätt att ha med sig ett kastblock också, men det ska upp och så. Men, för det har vi ju använt mycket när vi har varit ute och vinschat. Här så har vi använt kastblock. Vi har ju gjort 90 graders vinklar nästan när vi har liksom hittat stråk där vi har vinschat. Men det ser man ju, alltså man är ju lite lat av naturen. Eller så att det här att hoppa in i traktorn och flytta på den, det skulle man ju kanske inte göra. Lite samma sak är det ju när man körde huggarvagnen jämfört med malvan. På huggarvagnen då fick man ju svänga runt och hade ingen stolen och så hade man ingen gaspedal åt det hållet. Så då blir det att man försöker plocka lite extra fast det kanske inte är perfekt och så kanske du skadar någon stam. Medan malvan så är det bara att flytta den där pyttelilla, du kan bara flytta det 10 cm eller 20 cm för att få en bättre vinkel. Och inga stödben som i malvan som behövs på samma sätt som... Så jag tänker att det är lite samma här.
Men det går ju inte komma ifrån det här med diameter, att du kan ha grövre diameter om du har en på traktor. Ja, och det bygger ju mycket på att du har en större motor. Motorkapacitet, hur många hästkrafter det är. För ska man köra de här traktorprocessorerna då kommer man ju upp någonstans 60-70 hästkrafter minst nästan på alla tror jag. Sen finns det ju sådana som har redskapsbärare. Jag vet att Skogsolle har ju en med sin som klarar upp till 40 någonstans som är en sexhjulig redskapsbärare som man kan köra. De har ju till och med som är radiostyrd och sånt. Men då är det ju också andra pengar helt plötsligt på den här maskinen. Och någonstans så måste man ju hitta en nivå kanske där lite om man tittar på sin egen skogsekonomi. Det ska inte göra någonting om maskinen står stilla en säsong. Det får inte bli så att du måste hela tiden köra in massa med pengar för att betala den här maskinen. Så man kan ju köpa en skördare, man kan köpa en billigare begagnad skördare då för att hålla ner priset. Men så fort man går upp lite i priset då är det ju ändå så att man måste räkna in att det måste ticka in lite pengar hela tiden för att finansiera det. Och visst, man kan ju tänka som så att jag köper in maskinen och sen så har jag inga kostnader mer på den. Men någonstans så måste man ju räkna de pengarna på det sättet att det måste finnas en likviditet som man kan köpa den. Så tänker jag. Och där är det ju lite skillnad då på olika prislägen på olika processorer. För jag kan tänka mig att Hypro 300, den lilla, och en Kraman, den här processorn. Det skiljer lite i pris, det gör det. Men då på den Hypron så får man ju ändå lägga till att man behöver köpa någon form av traktor om man nu inte har en traktor redan. Som är lämplig för ändamålet. Så att, ja. Lite att tänka på. Det är mycket att tänka på. Som sagt var, allra helst så skulle man vilja ha lite av varje som passar för det. Vi har ju en hel del skog av den här typen som behöver tittas igenom på något sätt. Om det nu... ja. Men den var väldigt smidig att köra och flytta. Och, jag kan tänka mig att det här med att hoppa in och ut i en traktor. Det är ändå lite jobbigt att hålla på och hoppa in och ut i traktorn. För du kommer ju fortfarande få vinschar på samma sätt och alla de momenten är ju samma. Det vi inte fick provkört nu med Arne, det var ju egentligen lite grövre diameter. Han hade ju fällt lite innan vi kom dit för att inte det skulle ta tid. Och han var ju schysst och lät oss två verkligen få provköra och bli helt snurriga i huvudet av de här spakarna. Det var roligt. Jag kan tänka mig att Arne hade inte kört så mycket nu i år heller, men jag kan tänka mig det när du har bara fått en förmiddag med det så då går det undan på ett annat sätt. Men det hade varit intressant att se lite mer om hur grova de verkligen kan ta och se det i praktiken också kanske. Vi får se vad vi kan hitta på. Om vi kan filma någon annan som kör i lite grövre skog här sedan. Och det hade varit väldigt intressant att få se en Niab i verklig drift också. Med hur stor traktor behöver man? Skulle det fungera med vår Fendt 306 med kanske lite frontvikt eller så, att köra med en sån? För den klarar ju grövre. Men, ja, och den har ju också mätning och lite sådana saker på de nyare. Så det hade varit intressant att få prova det. Vi får slänga ut den frågan om det är någon i en radie runt Ullared som kör med en sån kanske i lite grövre skog som hade haft lust att visa det, så får ni höra av er till oss så kanske vi kan komma och filma det också. Men min slutsats är att det hade varit rätt roligt att ha en sån. Jag tycker den imponerade lite och samtidigt så tycker jag det är rätt skönt att det är den enkla tekniken. Även om det är dubbeläggat det här med att det inte finns mätning och sånt. Så det finns
en anledning då att det ska vara lättare att hålla igång och att inte prislappen blir sådan så att jag behöver köra den året runt hela tiden för att dra in pengar för att finansiera maskinen. Ja, både prislappen men sen också detta att ju mer grejer man har ju mer kan det krångla. Och det gör det också. Det ser man överhuvudtaget. Speciellt i skogen då när det är den miljön som är i skogen. Så ja, och sen är det är ju väldigt mycket så överhuvudtaget i lantbruket att nu är det den här tiden, då måste den maskinen funka. Det är korta tider på det viset. Så man blir ju mer känslig när maskinerna inte fungerar. Ja, så det vi har att tänka på. Verkligen. Vi får tänka vidare. Och sen under tiden så kan ju du titta på den här filmen som vi gjorde i våras om Hypro. Ja. Och de andra filmerna där vi resonerar lite kring skogen här och hur vi skulle vilja göra där vi inte vet vad det kommer att barka hän, höll jag på att säga. För det är så många olika delar. Men det vi vet det är att vi vill kunna tjäna bättre pengar från den egna skogen genom att använda rätt utrustning och tänka rätt över tid så att det blir en ekonomi även för de generationerna som kommer sedan här. Vi säger hej!